Otroligt, jag tycker att det är värt en applåd. 5 år på det här eventet är bara större och bättre för varenda år. Jätteintressanta föreläsningar och jättemycket trevliga människor att bara gå runt och knyta kontakter med. Jag tycker näringslivsdagen här i Borås är riktigt bra i år. Ger mycket inspiration som man kan ta med sig in i vardagen i sitt företagande. Som utvecklar både mig och det företag som jag driver tillsammans med kollegor då. Jag tror att framtiden för näringslivsdagen ser ljus ut. Jag tror att näringslivsdagen är otroligt viktigt för företagare att kunna ses, men också för att få med sig nya saker som händer genom bra föreläsare. Vi har firat 5-årsjubileum här idag och vi har varit rekordmånga deltagare, över 600 stycken. Vi har fått massor med inspiration, vi har nätverkat och skapat nya affärskontakter. Denna trend kommer ju bara att fortsätta, så vi hälsar välkomna till näringslivsdagen oktober 2018.